Det här är ett spegelbollspaket som innehåller en 20 cm boll. En skiva som gör att den växlar färg som man monterar där framför spotlighten. En motor till spegelbollen. Det här sättet finns också med 30 cm kula om man vill ha det. Det heter då 151.727. Nej, det heter 151.725. Och det finns på www.billebro.se. Och bollen snurrar då med hjälp av den här motorn som går 2-3 varv i minuten. Går sakta, det är en jordad strömsladd som man kopplar fast. Och sen så hänger bollen i den här kedjan och roterar. Och den här andra motorn som sitter här, den driver runt den här färgskivan så att det blir olika färger. Och det är jävligt coolt. Och den här lampan, den här speciallampan, halogenlampan som kastar ljuset bakåt, tillbaks in i reflektorn och som gör att det blir nästan som en laserstråle. Det blir väldigt tunn stråle. Så att man kan ha den här på ett bra avstånd ifrån spegelbollen. Det funkar inte med en vanlig spotlight. Så det innehåller här en transformator. Det är en 6 volts 30 watts halogenlampa som sitter i. Så den här drar 33 watt. Så det är en cool discoljuseffekt och den finns på www.billebro.se. Och vill man ha den med 20 cm boll som det här paketet, då är det 151.725. Vill man ha den med 30 cm boll så är det 151.727. Så det är de två olika paketen som vi har. Men sen har vi miljoner med andra ljuspaket också. Yes, ha det jättefint. Hej då!